Ja, då var det öldags igen då. Coolibers YouTube-kanal, ölkanalen Frönördar. Kanalen som jag recenserar bira. Vi drack just en öl från Ekerö. Det var en West Coast, den var helt okej. Okay. Så jag tänkte jag fortsätter inom de här lokala trakterna. För jag är från Uppsala, så jag hittade den här faktiskt på Systembolaget. Så jag plockade den från hyllan. Så tänkte jag har inte faktiskt provat den. Så jag bara, jag plockar den bara. Och det är Slottskällans bryggeri från Uppsala och det här är deras Foggy IPA. Och det är på 8%, kostar 39,90 för en IPA, helt okej. Okay. Är bäst före 2023, typ april tror jag, någon gång. Det står välkommen till Slottskällans bryggeri. Ölen du håller i handen är dubbel IPA bryggd med kor och vetemalt. Vi har använt även en del omältat vete för att göra bryggde grumlig och silkeslen. Slottskällans Foggy IPA andas amerikansk bryggartraditioner och det moderna sättet att framställa hantverksöl för många smaker. Vi på bryggeriet hoppas du uppskattar ölen lika mycket som vi är stolta över den. Bäska, fyllighet och sötma, det brukar de skriva på sina burkar. Number 14. Testar vi den här jäveln då? Tänkte så här, ja, men jag är sugen på en Double India Pale Ale från Uppsala. Jag är sugen på det, så kör vi. Oj, den här är utanför. Jo men fan, den här ser helt okej ut. Jo men fan, den här ser ju helt okej ut alltså. Jag tror den ska vara mycket mörkare i färgen. Det här ser ju fan ut som en riktig dipa. Det ser ju ut som en dipa. Vad bra, då stämmer det ju. Det står ju att det är en dipa. India Pale Ale, det här är en riktig dipa. En hazig IPA. Hazy IPA. Se om det finns något sediment där, nej. Ingenting där, nej. Lite sådär honungsfärgad. Ska se hur det ser ut i kameran. Kanske ser mörkare ut än vad den är. Nej, men den ser ut så där. Exakt så ser den ut. Så den är ganska bra i färgen. Den ser lite mer ut så här. Den är ju lite mörkare den här. Den här liksom, det är ingen så här Double New England IPA. Sån här nejpa som är så extremt hazy och nästan gul. Så att man bara wow. Den här är mer så här oljig, tallig, så här tallkåda färgad dryck. Det här är mer så här klassisk IPA som är ofiltrerad och jävligt foggy. Precis som de har skrivit. Ser helt okej ut, vi doftar. Det är en sån jävel. Mycket tallkåda. Mycket raisiness. Tänk dig riktigt tallkåda som liksom bara rinner ner från trädet. Skoglöv, barr. Aprikoser. Den doftar alkoholiserat. Det doftar jättesött, den doftar jättemycket honung. Alltså jag får inte in alkoholen, men jag kan tänka mig att i smaken så blir det. Alltså den doftar som en sån här tung, klassisk, jävla honungskarameliserad, söt IPA. Vi dyker in, ser hur den här smakar. Skål allesammans och ha en bra lördag. Det var som jag tänkte det. Jag tänkte nu så här, nu tänker jag så här, varför köpte jag den? Ja, den smakar som Uppsalas Fyrisån vatten. Alltså det är själva ån som går mellan staden där alla pissar. Nu vet alla alkoholister, de står där och pissar när de har gått ut från Birger Jarl och flustret, alltså nattklubbar. De går och pissar i Fyrisån. Det är typ den så lite så smakar den. Lite piss. Lite piss med riktigt bra bäska. Hög bäska som satan. Lite amfetaminvatten med piss. Och mycket honung, alltså sötma. Fruktigheten är väl aprikosig. Den är väldigt så här, klassisk IPA med... När typ... Så man säger, det här är absolut ingen New England eller West Coast. Det här är bara en
en tjockis IPA, en sån här tråkig klassisk IPA som har blivit lite moderniserat. Fan vad jag sågar den här plötsligt. Det här är ju från mina hemstad. Det är nu jag ska vara så här. Uppsala brygghus, wow! Slottskällan, shit, den är grym! Nej, jag tycker den här smakar... Som jag sa, Fyrisån. Ån, så står de där. Så står de och pissar. Det är så den smakar. Den smakar krog och piss och gå till Max och ställer dig i kön helt full. Och så får du en kall hamburgare och så lägger du den på pakethållaren. Och så cyklar du hem 30, 40, 50 minuter med en kall hamburgare. Och så ger du den hamburgaren till någon jävel. Din flickvän till exempel. Eller hur? Du vet vem du är. Jag pekar på dig där hemma. Jag vet att du har gjort det där. Jag vet. Du känner igen dig. Ja, jag vet att du gör det. Skitsamma. Men den här är väl helt okej. Okay. Lite alkoholiserad. Fast den är helt okej. Okay. Det är liksom lite tvål. Och sen är den kunde ha varit fylligare. Den känns så här fett maltig. Det här är någonting som jag skulle kunna brygga hemma. Det här är någonting som du skulle kunna brygga hemma. Den smakar kranvatten med piss i. Fyrisån, spya och piss och prutt och allt det där. Så, och grejen är, den här kategorin kan jag säga, den absolut svåraste kategorin att få bra betyg på min kanal. För på min kanal har jag druckit så grymma dipor att det är så svårt att få bra betyg där. Så gör man inte en bra dipa, då får man inget bra betyg. Så jag kommer ge den här ett svagt godkänt. Jag kommer ge den här ett riktigt svagt godkänt. Nästan att den är på väg att bli icke godkänd. Den är på icke godkänd plus plus, svagt godkänd minus minus. Jag kommer ge den en 2 utav 5. Det var allt för mig, jag rekommenderar inte den här, den är inte alls bra. Söt malt, tråkig, alkohol, tallbar, dålig kropp, mycket malt, vattnig känns den också. Bra rap. Om det var från den förra ölen. Så den kan jag inte ge cred till den här. Som sagt, det är en jävligt svår grupp att få högt betyg från mig självklart. För jag har druckit så jävla grymma dipor. Så att den här blir ju bara amfetaminvatten med humle och lite frukt. Det här är riktigt såhär fylleöl. Så här, dräck och bli full, för fan, nu är det pyren, första vi för fan, så spyr de efteråt. Ja, 2 utav 5, det var allt för mig, icke godkänt, plus plus, får den, eller godkänt minus minus, så 2 utav 5, det var allt, vi ses, ha en bra lördag kväll, skål.